Försöker man med ett snabbt passningsspel ta sig in i zon. Lyckas med det till slut. Aula. Durian till Aula som testar skott. Och där håller sig ju backen Pena framme och styr in 1-0 till Luleå Hockey. Och det var en riktigt härlig start på matchen. Martin Dahl till Mookie Meisteri. Han hittar Pena, testar skott, fastnar på första spelare. Men då hittar ju Pena Furian sen som direkt skjuter in 2-0 för Luleå Hockey. Och ja, det om man ser till hela säsongen hittills så är man verkligen värd detta. Och här kommer också en reducering och det blir såklart än mer nerv i matchen nu. Ja, hålla. Martin Dahl till Pena och så försökte han Mookie Meisteri, men då kunde SJ-försvarare bryta. Där kom ett nytt skott av Jurren och så sen av Ahola och så sen av Pena. Och vi har 3-1 till Luleå Hockey i en riktigt underhållande match måste jag säga. Det är väldigt mycket snabba passningar och skott. Meisteri kunde inte få ut den där pucken. Här kommer man i ett läge men Suprex räddar. Och nu törs jag lova att Luleå Hockey kommer att ta hem den första matchen av två ikväll. Ut pucken ur zon och så tar den in i anfallszon. För en kort stund bara. Nu är Martin Dahl upptryckt i sargen. Kommer ett läge för SJ och då gör man också 1-0 i matchens första riktigt bra chans. Martin Dahl, kan han bryta den? Nej, och så kommer man i ett snabbt anfall och gör också 2-0 i numerärt överläge. Det kommer ett friläge, eller hinner Furian på den där? Det gör han, men de får ändå ett läge och då Suprex är lite bortspelat så hittar man ena sidan öppen och lägger in 3-0. Får man ett läge och då gör man också mål. Man är otroligt effektiva SC Gaming och när man får sådana där klara chanser då sätter man dem också och det är därför vi har 4-0. Men kommer ett friläge nästan, men Jurien är bra med och så sen studsar pucken till fel spelare får man säga då han hade öppet mål där från kanten, så ja, det var synd. 5-0 alltså till SJ Gaming, vann med 3-1. Där gör man ändå ett mål i numerärt underläge. Då Ahola spelar fram till Martin Dahl. Och vi har slut på matchen och det är 5-1 i SJ Gaming. De tar hem match 2 och lagen delar helt enkelt på poängen 2 var.